Okej, vi har en pågående situation. Gängkriminella skjuter i tunnelbanan. Vi går in. Spärrvakt. Hands up. Cover this area. Misstänkt nedkämpad. Han är säkrad. Han var lite för ivrig. Vad fan fick de kulsprutor ifrån? Hands up. Hands up. Do it now. Okej, öppna och rensa. Yeah, copy that. Moving. Ta hand om spärrvakten. On my six. Coming to you, sir. Ni kunde inte ha... Ah, vänta. Vi tar hand om den här killen. Vi tar hand om de anställda. Så att de kommer härifrån. This is my fault. Oroa dig inte. Vi tar er härifrån. Don't move. Stay put. Notifying trailers. Kom igen. I'm sorry. This is my fault. Oroa dig inte. Vi kommer ta er härifrån. Men jag vet lite så ser ni rätt oskyldiga ut. Hands up above your head. Get down, sir. Put your hands where I can see them. Drop your weapon. Put it now. Get on the ground now. Ja, de här killarna lyssnar inte. Vi får ta en, vi får göra det här det svåra sättet. Skytten är jumpat. Säkra ni honom så kollar vi om det finns. Down on your knees. Get down and show me your damn hands. Jag tar inga risker. De är för, på tok för skjutglada. Hands up. Roger entry team. Great work. Keep going. Provide cover. Gå ner för rulltrappan och kör. Parvis. Arms outstretched. Bra, etablera. Jag har dem. This is protocol. I just want to go home. Oroa dig inte. Vi tar dig härifrån så fort vi kan. Talk to entry team. Vapen, automatkarbin, ryskt. Suspect killed. Misstänkt gripen. Han ser inte ut som gängbrottslingar. Suspect is breathing, but unconscious. Förbered Stinger. Vi kommer behöva åtminstone någon av de här levande. Ladda granat. Put your hands up. Restrain targets. Misstänkt kapitulerar. Misstänkt nedkämpad. Ta hand om honom. Och håll ögonen på honom. Han kan ha fler polare i området. Bra jobbat. Contact in custody. Säkra misstänkt. Okay, whatever. Tell it to the judge. Fler ryska vapen. This is talk. Roger entry team. Fan är det som pågår här egentligen. We've got a dead suspect here. Kan någon kontakta oss? Det här ser mer ut som ryska gröna män än gängbrottslingar. Någon slags provokation. Ytterligare ryska automatkarbin. Här kan det se jävligt rysk ut. Vi går in i vagnen. Tre. Kom igen. Vagnen är klar. Det verkar inte vara de här. Pistol. Vänster. Fan. Jag tror vi fick en civil person i korselden där. Ledsen att det tog sån tid. Civilperson hamnade i korselden. Fan också! Ryssjävlar! Vi tar hand om automatkarbinen. Laddar om.
Den här tunnelbanevagnen är tom. Vi fortsätter. Fall in. Roger, I'm coming to you. Okej, det var allt som fanns på den här sidan i alla fall. Helvete. Det är jävligt mycket dödsoffer här. Vi kommer behöva många ambulanser. Vi fortsätter. Kollar om vi kan hitta fler. Förhoppningsvis. Här har vi en dörr. Öppna och rensa med distraktionsgranat. Kör. I can't feel my hands. Jag är ledsen. Vi måste göra det här för säkerhets skull. Bang, Fred. Det är bara civilpersoner som lyckades gömma sig här. Oroa dig inte, det här är bara protokoll. Du är inte misstänkt för någonting under just nu. Oroa dig inte. Ni får stanna här. Det verkar vara lagom tryggt här. I alla fall fram till innan vi sprängde dörren. Kom igen. Vi har ytterligare en... förberedd stinger. Provide cover. Ner för trappan. Kör. Gone, sir. Täck varandra. Vi vill inte förlora fler. We've got a dead suspect here. Fler ryska vapen. Ytterligare ett ryskt vapen. Och vad som ser ut att möjligtvis vara en överlevande. Suspect is bleeding out. Needs medical aid. Jag säkrar honom. Roger that. Medical assistance is standing by. Det börjar mörkna. Gå över till ljusförstärkare. Get on the ground. Vi har en misstänkt nedkämpad. Fan, har de sprängt bomb? Det verkar som om de har sprängt bomber här också. Fan också, jag är träffad. Det får funka nu. Kom igen. Vi måste hitta de resterande civilpersonerna och få ut dem härifrån. Vapen säkrade. Vi säkrar... det finns tillräckligt många överlevande här för ett åtal i alla fall. Dessvärre är det fel sorts överlevande. Jag hade helst bytt de överlevande extremisterna eller ryska gröna männen eller vad fan de nu är mot... Move over there. Stanna här ute. Det är väldigt många dödsoffer här. Vi kommer få fan med att göra bara att få bort alla. Vi kollar bara andra delen. Move to my front. I am moving out. On my six. I'm with you. Det verkar definitivt som de har sprängt någonting. Antingen delar anordnat någon slags annan olycka. Civilpersoner är påträffade. Police, hands up! My hands are up! Don't shoot! Oroa dig inte. Ni är bland de sista vi lyckades hitta på det här stället. Hey asshole, not me. Civilian, good to go for evac. Nästa civilperson är säkrad. Hey, what the hell? What did I do? Civilian, good to go for evac. Axel, talk to entry team. Great work, entry team. Keep it up. Ja, det kunde gått bättre. Det kunde gått betydligt bättre, ärligt talat.